Första advent är tradition. Min mamma, hon var evangelist i Mönsterås. Och där växte Carl Boberg upp. Och Carl Boberg, han skrev ju O store Gud. Men han skrev också en annan sång, nämligen Det är advent. Och idag plockade jag fram den sången. För jag skulle så gärna vilja att ni fick höra den. Och kan ni sjunga med i den? Åtminstone de sista två orden så är ni så